Hur kan du påverka din elförbrukning? Ja, det är en vanlig fråga, inte minst efter de höga priserna under 2022. Oavsett om du bor i lägenhet eller villa så finns det några små konkreta tips som kan göra stor skillnad på din elförbrukning. De två vanligaste energislukarna i hemmet är oftast uppvärmningen och varmvattnet. Så det man kan börja med är att se över sin inomhustemperatur. Behöver jag ha 22 grader inne? Eller kan man nöja sig med exempelvis 20 grader? Du kan också se över hur länge och hur ofta du duschar. Du kanske kan dra ner på tiden från 15 minuter till kanske 5 minuter. Eller duscha någon dag mindre i veckan. Dessutom kan du se till att inte starta disk eller tvättmaskinen förrän den är helt full. Eller kanske hänga upp tvätten istället för att torktumla den. Har du ett elavtal med timpris så kan du såklart styra din elförbrukning mot de timmar när priset är lägre. Som till exempel ladda din elbil på natten. Utöver det så kan du som äger din fastighet investera i den för att på lång sikt sänka dina elkostnader. Det kan till exempel handla om att installera solceller eller värmepump. Du kan byta fönster eller tilläggsisolera. Det är såklart ökade utgifter på kort sikt, men som i det långa loppet bidrar till att sänka din elförbrukning.